Hej och välkomna till en ny träningsvideo och idag tänkte jag ge er lite tips och lite nya övningar på löpintervaller. Och här är löpintervaller för utomhus. Givetvis kan man göra en massa härliga intervaller också på löpband, men nu fokuserar vi på utomhuspassen. Först rekommenderar jag dig att värma upp i ungefär 10 minuter med lite lätt löpning och därefter göra några löpskoningsövningar. Har du inte gjort löpskoningsövningar förut eller vill ha lite nya tips och idéer så länkar jag lite tips här nedan som du kan köra. Här kommer nu några tips på mina favoriter. Och det är jätteviktigt att ni utgår från er själva och er egen förmåga. Ni kan köra på tid eller antalet, det bestämmer ni. Och successivt så kan ni öka och göra mer och mer. Första intervallen är på bana. Alternativt att du kör på asfalt eller någon annanstans där du tycker att det känns bra. Det viktiga är att det är platt. Då kör du 200 meter sprint. Och när du kör intervallerna så är det viktigt att varje intervall blir i samma tempo. Och sen efter det så går du 200 meter och kör det om och om igen. Så länge som du själv vill. Du kan bestämma att göra 10 stycken. Alternativt att du kanske kör under 10 minuter. Intervall nummer 2 är backe. Där kan du börja med en liten backe. Alternativt att du kanske utmanar dig med en lång backe. Det väljer du helt och hållet. Du kanske kör 10 stycken. Och sen vilan är att du går ner. Även här kan du köra på tid. Du väljer det som känns bäst. Tredje intervallen är perfekt för att träna tempoväxlingar. Den heter 30-20-10. Du tar lugnt och fint i 30 sekunder. Öka tempo till 20 sekunder för att sprinta i 10 sekunder. Du kör den om och om igen under en tid som du bestämmer eller ett antal. Precis som tidigare. Och här rekommenderar jag att köra på platt underlag och även använda en app där du ställer in så att den plingar varje gång du ska byta. Istället för att använda klockan. Sen de sista två intervallerna som jag har är, den första är 1000 meter som jag kör mellan 5 och 8 gånger med gåvila på ungefär 90 sekunder. Där kan du välja själv hur lång återhämtning du behöver och även här så ska ju intervallerna vara i samma tempo plus minus 10 sekunder. Den sista intervallen är pricka tiden. Här kör jag 1,5 kilometer. Och kör den kanske 3-4 gånger. Det är ju helt upp till dig hur många du vill köra. Och försöker att få exakt samma tid utan att ha koll på klockan om du kör på klocka. För att få mer en känsla på hur det ligger i din löpning. Den gillar jag jättemycket. Och här väljer du hur lång återhämtning du behöver. Du kanske behöver 2-3 minuter för att sen kicka igång igen. Avslutningsvis lite nedvarmning mellan 5 och 10 minuter så du får ut allting ur kroppen. Och sen givetvis en skön stretch. Hoppas du gillar och vill testa några av de här intervallpassen. Lycka till!